Välkomna! Jag heter Sofia Graflonevig och jag tänkte guida er genom några sångövningar. Den här som vi just gjorde är en mjuk övning som är bra att börja med. Det vi gjorde, jag började i C-dur. Om ni har ett piano eller en gitarr så var det tonen G som är kvinten som vi började på. Och då började vi med mo från G ner till C. Mellan de tonerna så gör ni en mjuk, ett glissando, att ni glider ner mellan de tonerna. Och sen när ni kommit ner till mo, C, släpper ni, tar ett nytt andetag, mo. Tänk på att tonerna kommer mjukt efter varandra. Och att O-et ska vara väldigt runt, så att man inte gör mo och ett å, utan ett runt mo. Då kan vi prova tillsammans. Mo, mo. Så går vi neråt. Mo, mo. Och vi tar en till. Den här övningen är bra och mjuk att börja med, där vi även övar intonationen, alltså att pricka toner. Du ba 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 du ba du. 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 Lite svängigare övning där vi framförallt övar vår timing, men också att få igång musklerna i munnen. Det man kan tänka på är att göra ett do, att verkligen truta med läpparna och göra ba, att dra tillbaka ordentligt. Också att ta tag i bet så att det blir svängigt. Vi provar tillsammans. Du ba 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 du ba du. Bye.
I den här övningen så tränar vi vår full röst, det vill säga att släppa fram hela rösten. Då är det viktigt att man jobbar mycket med sitt stöd, alltså med bukmuskulaturen. Man kan börja med att säga, låtsas att man står på en trottoar och ropar till någon man ser tvärs över gatan. Hej! Prova. Hej! Hej, hej, hej! Och så ropar vi, yeah! Yeah! Ja, men det är bra! Då sjunger vi tillsammans. En, två, tre, ja. Det är som sagt en ganska krävande övning. Därför är det viktigt att jobba mycket med stödet. Gör man inte det, då kan man få ont och man sliter mycket på halsen och stämbanden. Därför som sagt är det viktigt att jobba mycket med magstödet. När man kommer upp lite på höjden kan det vara skönt att dra upp armarna lite. Man låtsas att man kanske lyfter någonting jättetungt eller att man står på något sånt där gummiband. Så att man verkligen får med sig kroppen. Man får låtsas att man är en rockstjärna som lägger i mycket feeling i sin sång.